Jag tror man ska lägga den. Kolla om man ska lägga den. Släpp den. Testar igen, okej? Går ut. Det var jag som... Går ut. Jaha, rädd. Det kan vara jag som råkade luta om stoppen, men jag tror inte att det var... Nej, jag står här. Testa om det funkar.